så äntligen händer det. Woo! Alltså det kommer vara så himla kul att kolla på tillbaka på videoserna förut och typ mina blogginlägg och sånt om hur less jag var. Ah. Men folk säger ju bara, ah, men du kommer glömma det så fort du är ute. Men I will never forget those days. Fy fasen. Och gå över tiden. I alla fall, så det här tänker jag få bli min förlossningsberättelse. Ja, video. Och jag var ju dålig på att filma förut. Så då kan du tänka hur dålig jag var på att filma under den dagen. Men jag försökte verkligen. Och jag tror jag fick till någonting. Men jag tänker jag berättar lite händelseförloppet ändå. Och sen så får de klippa in. Och sen så har jag också varit i så här väldigt mycket valet och kvalet, hur mycket vi ska ta med. För att vi filmade ju lite för så här vår egen skull också. Och sen blev det så här, alltså vi filmade ju när hon kom ut, så att säga. Och då blev det så här, ska man dela det eller är det för privat typ? Men sen började jag tänka så här, nej, alltså jag har ju sett sådana videos här, typ Margos videos till exempel. Och den har hjälpt mig med min inställning inför förlossningen att bli lite mer relaxed och tänka att det inte är så himla hemskt och jag har inte haft någon ångest riktigt och om jag kan hjälpa någon annan och känna sig bättre av att se min video då tycker jag som ändå att det känns värt det. Fick lite besök av bebis här. Hon är så himla, hon vill vara nära hela tiden. Hon blev lite sur i sin lilla luftbarten. Nej, men vi börjar helt enkelt. Då var klockan 7 på morgonen och jag vaknar. Skickade ett sms till min syrra och bara, gud vad ovärt att vakna nu, jag hade lika gärna kunnat ha bebis. Alltså jag var ju så dess. Och så kände jag bara, men gud vilken magknip jag har. Så jag säkert har vaknat av det utan att förstå det du. Och så började jag få världens magknip. Och sen så vaknade Erik och bara, går allt bra? Jag bara, nej alltså jag har ju sån sjuk magknip. Jag bara, vad har jag ätit? Så det kändes inte som förverkar som det har gjort förut, för jag har haft förverkar. Men det var verkligen sån magknip. Så jag var ju helt säker på att jag bara ätit någonting dåligt. Men sen så började jag få de här, så här sammandragningskänslorna. Jag bara, men gud, det kanske är förverkar. Och så bara, hallå mellanverkarna. Jag vaknade typ för kanske en timme sen, klockan 6 på morgonen. Av att jag hade väldigt mycket magknip. Jag bara, vad fan har jag ätit? Så jag bara, ja men det kanske var kebaben igår. Och sen så blev magknipen väldigt regelbunden. Och jag bara, du Erik, jag tror att det här är verkar. Så nu har vi börjat klocka. Jag har 3 på 10 så de är ganska intensiva nu. Så vi får se om det antingen avtar. Eller så kommer det bli en lång dag. Alltså jag hade ju helt, du vet, så här, slagit av att hon skulle komma innan igångsättning. Så jag blev ju sjukt taggad. Så jag bara ja, typ så här, började packa så här, det sista i BB-väskan. Gick och sminkade mig i någon anledning. Gick och duschade. Så här, jag vet inte. Jag gjorde allt man kunde. Men och då hade jag inte så täta verkar. Det var typ så här, en var 20 minut. Men sen så gick det ganska fort. Så då sa jag till Erik, jag bara, men du laddade hem en verktimer. Och då började vi klocka verkarna. Och då visade det sig att det gick ganska fort till att de var typ på 3 på 10 minuter. Så då ska man ju ringa in. Så då valde jag att ringa in och berätta läget. Hon bara, men ta 2 Alvedon och sen så kan du typ ta en lång dusch. Det är många som brukar uppskatta duscha genom så här, verkarna. Och om du har någonting att sitta på så sätt dig ner typ i duschen. Så då gjorde jag det och så hade jag typ ingenting att sitta på så då hittade jag en hink och så vände jag på den. Tror du mina gravidkilon klarade det eller? Nej! Alltså, så blev det en traumatisk upplevelse i duschen och då hade jag också så sjukt alltså ont, alltså galet ont. Så då bara ställde jag mig upp, alltså var sur om satan. Jag vet, det gjorde så ont och sur på duschen. Och så bara ställde jag mig och bara mot handfatet och bara, alltså jag har så ont. Jag bara, gud vilken mes jag är. Jag bara, jag klarar inte smärtan. Så jag sa till Erik, jag bara, så förlåt, alltså jag är världens tönt. Jag bara, men det gör så ont, alltså jag klarar inte det här. Så jag hittade liksom ingen sån ställning att ta verkan i heller. Så det blev bara, nej. Så då slutade de med att jag ringer igen. Men det har ändå gått typ så här 50 minuter typ. Eller ja, 20 minuter. Nej, jag ska. Nej, men det har ändå gått typ 50 minuter, en timme. Så då ringer jag upp henne igen. Eller till förlossningen igen. Och bara, förlåt men jag klarar inte det här. Alltså jag har så ont. Och då låg jag så i fosterställningen i sängen. Och jag vet inte, Erik gick ändå och värmde vetesäcken så här mellan verkarna. Så att jag alltid hade vetesäck. Tips, vetesäck, det måste ni ha hemma om ni väntar bara. Nej men då ringer jag och bara, alltså jag klarar inte det. Hon bara, nej men jag förstår det. Men jag kollar tillgänglighet och sen så återkommer jag. Jag bara, perfekt. Och då gick jag på toa i samband med det här. Och då blev det blod i hela toan. Men då blev jag ändå så här.
jag visste ju att det är normalt. Så då blev jag ännu mer taggad. Jag bara, nu händer det verkligen. Alltså jag bara, nu händer det. Och då i samband med det så ringer hon upp också och säger att de tyvärr inte har någon plats på BB Stockholm, men att de, att det finns ett rum till mig på SÖS och att de vet att vi kommer. Så då var det bara och fixade det sista och sen så var det iväg. Vi sa det i bilen också, bara så himla typiskt. Då har vi så här övningskört typ till BB Stockholm och jag menar så här, testat vägen och allting. Och så hamnade man på något helt annat sjukhus. Men det gick jättebra ändå. Så det var ingen fara. Det var inga kebabverkar. Det var nog bara lilla flicka som ville komma ut. Jag fick så, eller har så täta verkar att jag känner bara jag kan inte hantera längre. Och just när vi ska ringa in så måste jag gå på toa och så kommer det typ, sorry for details, men blod i hela toaletten. Så vi är på väg till SÖS nu, det var fullt på BB Stockholm. Så vi har övningskört dit till BB Stockholm lite i onödan. Men det kommer ändå. Hur mår vi? Lite stressade, det går bra. Det norrländska lugnet håller på i sig. Och jag är så taggad, det här kommer bli så himla bra. Så kom vi dit. Jag är taggad. Andra gången. Ja, fy fan alltså. Och då började som mina verkar komma på riktigt. Och då hade jag alltså ont. Och så då sa jag det, jag bara, direkt jag kom in i rummet. Jag bara, när ska man be om epidural? Hon bara, vill ha det? Jag bara, ja. Ah. Hon bara, men då löser vi det. Jag kommer inte ihåg om det var innan eller efter hon hade undersökt mig. Och sen så fick jag lustgas på en gång. Nu har vi fått rum på SÖS. Och jag testade lustgasen och den är så bra. Och sen så väljer de att undersöka mig och då visade det sig att jag var öppen 5 cm. Så jag hade ändå jobbat på bra hemma. Så det var inte, alltså det var inte, det hade inte värsta smärttröskeln i alla fall. Så då var jag öppen 5 cm och sen så levde jag life med lustgasen ett tag. Dock var det den perioden som jag hade som ondast när jag var där. Så då tog jag lustgas och sen så kom en narkosläkare typ efter kanske 40 minuter och satte in epiduralen och den verkade sjukt fort. Hur går det? Det går bra. Jag var 5 cm öppen när jag kom hit, men nu är jag alltså 9-10. Ja, 9 i alla fall tror jag. Så det har gått ännu ganska fort. Mm. Har du fått några bedövningar? Jag har fått epidural, lustgas och jag hoppas att epiduralen börjar verka snart för det är jävligt ont. Så nu fick jag typ EDA för kanske 10 minuter sedan och den har börjat verka och alltså de som inte har tänkt ta det, tar det. Så då hade Erik hade ändå följt så här på monitoren på skärmen så här, när mina verkar ska börja så att jag vet när jag ska börja ta lustgas och sånt. Och så säger han till mig bara, åh gud jag tror att du måste ta lustgas nu. Jag bara, vadå? Han bara, oj. Alltså då säger han alltså bara, kurvan går upp som fasen. Det betyder att jag ska ha alltså riktigt ont. Men jag känner ingenting så jag bara kollar på min mage och ser att den är helt så här ihopspänd typ. Och jag bara, men gud jag känner ingenting. Så då började jag leva life, började filma lite, lägga upp lite stories på Instagram, ta lite kort, alltså typ så äta lite godis, Erik vill testa lustgas. Nej, så jag sa det, jag bara, om lustgasen är liksom för festen, då är ju epiduralen festen. Alltså gud, så glad för den. 10 cm öppen. Hur går det i plats? Det går bra. Erik är med om en väldigt jobbig förlossning. Sitter och äter godis. Nej men jag hade ju till och med kryssningsverkar innan så det tog ju bort allt. Och sen så började hon så här fråga, men känner du något tryck neråt eller någonting? Jag bara, nej alltså jag känner inte av någonting. Och så hon bara, men ställ dig upp lite. Så här. Och så testade jag ställa mig upp och sen i och med det så såg de också att det var lite svårt att hitta hennes så här, hjärtljud. Man får en sån här grej på magen. Och så då säger hon bara, men vi sätter en elektrod på hennes huvud istället. Och så visar hon mig elektroden. Så då är jag ju helt borta av lustgasen typ. Så jag bara, sugklocka! Nej! Han bara, nej det är ingen sugklocka typ. Jag bara, nej okej. Och då kollar hon mig när de sätter in den och då visade det sig att jag är öppen 10 cm. Och det visade sig att det var ingen, alltså de fick kontakt med henne så att de har koll på hennes hjärtljud. Och sen så skulle jag ställa mig på alla 4 och förhoppningsvis börja känna lite kryssningsverkar, men jag känner ingenting. Och i och med det så ser de också att hennes hjärtljud börjar bli lite, nej men just det, så här var det.
när de sätter på elektroden på hennes huvud så ser de att det är bajs i fostervattnet. Och det kan ju visa att bebis är lite stressad. Så då frågar jag henne, jag bara, men gud, jag känner ju ingenting. Jag vet inte vad jag ska göra. För att epiduralen hade slagit ut allt. Hon bara, men den kommer gå ur om ungefär 10 minuter. Så då kan du välja hur du vill göra. Jag bara, men då vill inte jag ha någon påfyllning. Jag bara, då, för jag känner ju hellre kryssningsverkare liksom, istället för att förlänga förloppet om inte hon mår riktigt bra. Så då ställer jag mig på alla fyra och de bara, men ska vi testa krysta lite? Och jag bara, nej, men alltså jag känner ingenting. Och så de bara, men testa tryck en gång. Och då tryckte jag bara, men gud. Jag bara, alltså jag måste ju gå på toa. Alltså det kommer inte sluta bra annars. De bara, nej, men alltså du får inte gå på toa för det är ju en bebis som ska ut liksom. Jag bara, nej, men alltså jag måste gå på toa för att annars, jag bara, det går inte. Och då försökte alla övertala, bara, men det är helt naturligt om det skulle komma ut någonting annat och lalala. Men mentalt, jag hade inga kryssningsverkar överhuvudtaget. Jag skulle verkligen bara ställa mig på alla fyra och bara trycka. Alltså och visste att, ah, nej, alltså det var så himla, det var typ jobbigaste på hela förlossningen. Nej, nej. Men det är ju, ah, jag vet inte, det var, men mentalt blev det bara fel. Och så de bara, men testa en gång så här och trycka. Och då tryckte jag ju. Och så jag kände bara, I told you so. Och så hörde man typ så här bara, psh, psh. Alltså, ja, men det släpptes ju ganska fort. Alltså, ja, skitsamma, bokstavligt talat. Nej, men, och då släppte, började ju epiduralen släppa också. Så då började jag få kryssningsverkar. Jag bara, åh, äntligen. Men då började de också säga att hennes hjärtljud förändrades. Så då tillkallade de en läkare. Och då kikade läkaren, men då det är helt okej med henne. Men jag började ändå så här, då började jag känna kryssningsverkar. Så jag tror jag hade någon kryssningsverk under tiden som hon undersökte lillan. Och då så är hon tydligen inte helt alltså, i bana. Så att de säger att men försök att så här, andas igenom kryssningsverkarna istället. Och jag bara, alltså det är ju lättare sagt än gjort kan jag säga. Det blev ju ingenting av. Men så sa jag bara, jag vill inte föda på rygg helst. Så att hon bara, men om du vill byta ställning så då gör vi det nu. Så då lade jag mig på sidan. Och de bara, ah men gud, det här gjorde verkligen susen. För då lade hon till sig helt rätt. Så hon bara, så nu kan du börja krysta. Alltså jag skrek. Alltså, alltså alla blev så chockade förutom Erik. Jag sa det, tur att man hade som varit trevlig innan. Eller så här att man hade varit ändå ganska social innan. Så att man inte hade bara, ah. Och så när det bara kryssade och de bara, motherfucking ho, alltså jag skrek de värsta orden och alltså ni kan ju tänka, alltså ja, jag har ju sånt dåligt ordförråd så det finns ju inte. Inlyftar långt. Och nu andas du bara. Andas. Jättebra. Fortsätter du andas. Så fint. Så ja. Nu kommer den här. Ska du ta ihop bebisen? Ja. Nu ska jag göra. Håll om, bebisen. Alltså, vad sån underbar känsla. Och då säger de så här, men försök använda skriken till att trycka istället. Så då ska de som så här svälja de fula orden. Nej, de kanske tyckte att jag att jag skrek fula ord. Nej. Men då så här skulle man som så här försöka ta kraften i skriken till att krysta istället. Så då gjorde jag det. Och jag tror jag krystade kanske 2 eller 3 kryssningar. Och sen så var hon ute. Alltså så sjukt. Och det gjorde ju, alltså det är klart det gjorde ont. Men det var ändå så här. Nej, alltså det gick så himla smidigt. Så när man var ute, jag bara, ha, is this it? Alltså typ så. Alltså allt gick verkligen bara hur bra som helst. Gick det?
Det gick jättebra. Alltså det är en jättebra upplevelse. Nej men alltså jag kände bara, nej det var jättebra. Mm. Så nu ligger vi och äter som efter förlossningsfika. Har du varit lite för oss? Med belly tunding. Ja, så det var det. Och jag har haft, alltså så jag har haft en så sjukt bra upplevelse av förlossningen. Alltså jag är så imponerad av mig själv. Nej men alltså det var verkligen, nej men alltså det gick så himla bra. Och jag är så himla tacksam för det. Så hoppas du uppskattar. Så ses vi igen nästa vecka.